egentligen jag minns det. Hej, hej allihopa! Tror ni ser vad jag gör nu? Men Johan, din idé, det var ju hugga sig genom staketet. Wait, låt mig bara förklara varför. Det var ju din idé. Låt mig bara förklara för tittarna här. Hörrni, nu förstår ni att vi kör The Escapists. Jo. Och det försvinner varenda gång jag går ut från den. Så ska jag bara öppna upp YouTube och sen så kommer ni se spelet igen. The coconut is a big, big nut, and if you... Ah, tjena Rave, tjena Torkel. Nu kör vi, vi escapists. Streamar du? Mm. Wow, coolish. Jag vet. Och för er som inte vet vad det här är, så är det... Det går ut på att man ska fly från ett fängelse. Och man spelar helt enkelt spelet då. Ja. Ah. Om någon undrar då. Så liksom. Kolla, nu ska jag slå ner. Det kanske bara är Filip som bryr sig om oss, Johan. Gillar du hur polisen skriker? Åh, medic! Liksom under tiden han håller på att jaga mig bara för han är så säker på att han kommer slå ner mig. Johan, jag kommer tänka på en sak. Whoops! Jag dog. Johan, jag kan tänka på. Man kan ju ringa samtal för att få tips. Just det kan man ju. Och för er som inte förstår, så är vi skitdåliga på det här spelet. Nej, inte jag. Jag är grym. Jag är faktiskt världsmästare. Är streamen hackig? Wait, så måste jag kolla. Sorry, nu ser ni ingenting igen här. Johan, oh, jag ringer. Shit. Honey, wait. I am back. Back again. Du. Whoops, så. Nu är jag back. Jag äter Pringles och jag är hackig. Hackig. Och jag är hackig. Hackig. Okej, okay. Du är lite svårt att läsa ditt menande pranked. Men nu tror jag det ska vara helt okej. Okay. Jag ser inga issues längre. Inga problem. Okej, okay. Hur som helst. Man kan så här gå in i andra stäckskar. Alltså bänkar. Nu söker jag i den här bänken. Oh, ett batteri. Kan vi behöva det, Lelle? Mm, det kan vi nog. Men Johan. Mm. Ska jag ringa för ett escape tip? Meet the crew. Ska jag göra det, Johan? Vad är inte? Det kostar 50. Vet inte om det är bra. Gör det, Johan. Det kostar 50 stålar. Jag tror inte jag har några pengar alls, ja. Nej, men jag har 50 stålar, så det räcker, Johan. Ska du har 50 det? Stålar. Ja. Jag gör det, Johan. Ja, okej. Okay. Det laggar igen. Wait, hörni, jag är snart tillbaka igen. Okay. Oh, we are back. Back again. Och nu är jätteinzoomat. Okej, nu läser jag, Johan. Around these parts you might see a few outsiders filming us in our insecurated ways. Eller inkluderat, inte vet jag. Okej, nu får jag. With the right clothing, I reckon you could ditch your prison outfit and slip into something more severe. Who? Keeping that in mind, I imagine you could slip through out the northern guard. Skit i! Jag hittade det vi behöver för att göra det här man lägger i. Vad då som man lägger i? Två kammar. Har du hittat hur? Har du hittat en tändare eller vad då? Nej. Men två kammar.
Två kammar brukar innebära två kammar. Jag har två kammar. Ja, då var det inte jättekult då, Johan. Nej, det var fett okult, Johan. Jack, you're late. Okej, bra, vänta. Det är min endesk. Jag har lite otrevliga saker här inne. Oj då. Ingen vill veta. Ingen behöver veta här. Okej, roll call, det får vi inte missa, lärde. Det är lugnt, jag redan har varit där. Jag var duktig. Hörrni, jag är ledsen att jag behöver gå ut från skärmen så här, men det här är sista gången, jag lovar. Okej, okay, jag måste liksom kolla. Oj, oj. Jag råkade slå upp en person här. Oh shit. Det lights out. Jag kommer nog inte hinna tillbaka. Så, hörni. Nu ska det väl vara bra, antar jag. Nej, jag måste sova mer. Nej, jag måste sova i min säng. Annars kommer jag ju dö. Man vill ju inte dö, liksom. Nej. Coola ljudeffekter, va? Nej. Hitting. Ah, vad gött. Men Johan? Mm. Jag har en idé för hur vi skulle kunna rymma. Utan några nycklar eller så. Men okej, okay, Lala. Mm. Kör nu med din mörkaste, coolaste rösten du har. Inne i mitt rum kan man lugga sig genom väggen och komma till andra sidan. Det är en gång, okej. Okay. På andra sidan den finns det en vägg. Och när man ser genom den väggen kommer man ut i parkeringen och kan gå rakt ut från fängelset. Och för att dölja hålet i väggen jag kommer hugga inne på mitt rum kommer jag behöva en affisch att täcka hålet med. Wow. Coolt, va? Mm, jättecoolt, jättecoolt. Så du menar alltså att du har hittat ett sätt att fly på? Mm. Men det är nice. Really, really nice. Alla har lämnat. Jag vet inte om jag tar det riktigt på allvar, men... Johan, jag ska göra en beautiful painting, okej? Okay? Mm, gör det. Kan man tjäna pengar på sånt? Mm. Oh shit, du kommer inte hinna. Nej, jag vet, jag struntade i den. Nej, man kan inte tjäna pengar på den, men... Det är beautiful. Jag tror jag kan ha den på väggen. Täcka ett hål med. Det är faktiskt ganska smart. Lilla, under tiden du försöker fly så försöker jag skapa kaos. Hey Coco, not is a big, big nut. Then if you eat too much, you get very fat. Och jag är nere. Förresten, poliserna vill mörda mig just nu, bara så du vet. Nej, men jättenice. Jo, men jag tror alla vill döda mig. Jag tycker också det är sjukt nice liksom hur de vill skjuta skallen om de bara stycka mig i bitar. Ja.
Det var inte ett dugg överdrivet. Nej. Jag ska döpa om där den här streamen till vi skapist 2 med vänner. Med vän. Johan, om du hittar något toalettpapper så kan jag behöva det. Jag hade det alldeles nyss. Hitta det där toalettpappret. Okej. Varför är det så viktigt? För med det kan jag göra något klet och jag behöver 2 klet för att göra ett fake wall block. Är du säker? Ja. Och vi jobbar nu nere på 30 intelligence igen, eller intellekt. Förr var jag uppe i 80. Jag jobbade skithårt. Yep. Man blir en idiot av att sitta i fängelse. Och slå ner folk. Att slå ner folk är bara bra. Eller, ingen verkar gilla att kolla när vi kör här. Så sad. Det innebär att det inte går längre. Jag måste quitta. Oh. Mm. Borde jag göra en straw poll på Snapchat? Vadå? En straw poll. Ja, det vet jag ju vad det är. Vad heter det? Oh, jag håller på att söka igenom din låda. Någonting har hänt, eller? Men nu? Eller någonting har fortfarande hänt. Vadå? Jag kan inte längre slå i luften. Mm, det var weird. Jag missar lunch. Nej, douche. Johan. Försök att slå mig nu. Försök att slå mig nu. Med stålmansdräkt. Nej, nej, nej. Hey, dude. Det förstår jag. Lelle, jag har tröttnat. Johan, du kan inte slå i luften ifall du har slut på energi. Nähä. Hur dåligt. Ja, Johan, varför sa du inte det tidigare? Ja, just det, jag hade precis läst. Jag var på väg till duschen. Och du vet, läsa det är ju någonting lite jobbigt där. Lära, kom upp, lära. Har du något toapapper, Johan? Oh, jag ska. Jag undrar om det blir stopp i toan ifall man spolar ner toapapper. Kan jag inte slå alla? Ja, egentligen spolar du ner en hel toarulle, men... Ja, han sa till dig, då hade du inte behövt gå ut. Kolla, kom efter mig, lärare. Kom efter mig. Slå till mig, lärare. Ja. Slå till mig. Nej. Jo. Nej. Jo. Du laggar sönder, lärare. Shit, du är lite överallt, du. Jag missar jobbtime. Right under my nose. Kommer han inte efter dig? Slå mig!
Bry mig inte, det där är skitroligt att kolla på. Fy vad tråkigt. Du är för bra för det där. Lärare. Mm. Jag måste nog svika dig. Ja, oh, det här är så stressigt. Jag startar nu Fortnite. Du måste kolla på streamen. Det kommer nu bli en Fortnite-stream. Hej då, vi ses!